Hallå gänget! Hoppas allt är bra med er. Denna veckan bor jag på ett Scandic hotell från söndag till lördag. Hotellfrukost är ju inte det lättaste. Det är inte så mycket nollpoints. Mer än frukt. Men jag tänkte att jag skulle visa lite hur jag tänker. Så vi sticker till frukosten. Så, då är det torsdag idag. Och ja, det har varit ännu en hotellfrukost dag. Jag tycker det är jättejobbigt faktiskt att vara på hotell. För att jag kan inte hålla mig till mina vanliga rutiner. Hemma äter jag alltid i Coops vaniljkvarg med mycket färska bär och fyller upp liksom. Här vet jag inte vilken fetthalt det är i yoghurten. Och då är det lätt att man vill glida in på våfflorna eller äta mycket, alltså frallor och sånt är ju det som finns typ på hotell. Och det gör att det blir väldigt svårt, känner jag ju nu. Man tappar lite inspirationen att försöka hålla det nyttigt när det inte, när man är, blir osäker. Jag har försöker i alla fall kompensera lite grann med att man inte vet riktigt hur. Så det jag har gjort är att jag snor med mig lite frukt från frukosten som jag tar med mig på utbildningsdagen. Jag försöker gå och simma eller ut och röra mig på kvällen. Och sen är ju den här utbildningen väldigt fysiskt krävande. Vi bygger upp fotostationer och ner och upp och ner. Så jag känner ändå att även om jag har svårt att räkna, så just den här hotellvistelsen i alla fall kanske vägs upp lite av att jag rör mig så mycket som jag gör. Hoppas att ni kände att detta var ett bra avsnitt. Så ses vi igen om några veckor. Hejdå! Och just det, glöm inte gå med i mammapeppegruppen på Facebook. Och följ oss mammor på Instagram och bloggarna och sociala medier överlag. Gå med där så ses vi i flödet. Hej!